första advent i Sveriges Television, kanal 1. Tack vare din höga person så har jag förlorat de bästa åren av mitt liv. Du är min värsta fiende. Tommy Berggren i Anton Tjechovs teaterklassiker Onkel Vanja, 13.40. Och 16.30 visar den europeiska dressyreliten sina muskler. Ridgala i Globen med fantastiska dressyrkonster. Och senare på kvällen i Ett med naturen får vi på ett fascinerande sätt följa pollen och se hur den kan förflytta sig. Det är precis ett år sedan katastrofen inträffade. Fyra människor miste livet mitt i hjärtat av Stockholm. Hur kunde det hända? I skuggan av Stureplan, ett program av Annika Hagström. Café Ingenstans, ett romantiskt och surrealistiskt drama om livet i ett avfolkat samhälle. Där May har sitt lilla café. Första advent i kanal 1. Ja, första advent närmar sig. Nu på söndag är det dags. Vi ska strax fortsätta att följa den unga kvinnliga läkaren Eleanor Bramwell och hennes tuffa arbete i det viktorianska England. Men först några ord om kvällens Aktuellt från Jarl Alfredius. Ja, hur länge ska svenska säkerhetspolisen, Säpo, kunna hemlighålla dokument som handlar om vår historia från andra världskriget? Varför kan inte justitieministern omedelbart släppa på sekretessen? Ja, frågorna är många nu när vi vet att man i Finland kan läsa hemliga svenska Säpo-dokument helt fritt. I Aktuellt 21 intervjuar vi justitieminister Laila Freivalds. Aktuellt om en timme alltså.